mig också. Jag marknadsför knark varje gång jag skriver rader. Jag menar inte köket när jag ser statt i kranen. Dunderkurs på läpparna, jag är aldrig nykter. Jag har typ en Rolex. DIC-mannen, GSS, Jag är han de vill vara, där jag är de vill vara. Stilen het som Sahara, 1 miljon views när jag talar. Mina hatare hatar, det luktar skit när de pratar. Vad det än är jag betalar, det ringer cash när jag vaknar. Jag är kvar där jag bor, 15 lax bara på skor. Jag fyller ficka med flus, 15 lax bara för booze. Jag paffar min braja, jag har 10 av den i baggen. Om jag träffar min fiende, det är 32 skott i magen. Jag har 3-4 äpplen, jag spränger upp dem i luften. I värsta fall om det knas, jag har en Tommy Gun bredvid busken. Jag hatare, de hatar mig så jag hatar dem. Shoutout till Poydem, han mantlar rosin och de matar dem. Är det svårt att fatta tata? Allt jag kan det är ratatata. Jag springer från hörn till hörn, jag ser till att de röker skönt. Jag behöver bli klar, jag har produkter i överflöd. Jag ringer upp Zaki G, vi åker mot stan ikväll. Vi kuttar in 20G, släpper minst varsitt stav ikväll. De har börjat leka balla ända sen de fick pengar. Det de har i deras stash, jag kallar det fick pengar.